1165 är beräkningsdörrar utan räknare. Så har vi A. Det är 10 multiplicerat med 12,5. Då flyttar vi kommatecken till en gång till höger. Så har vi 125. B. 10 multiplicerat med 43,28. Vi gör exakt lika. En gång till höger så har vi 432,8. C. 0,1 multiplicerat med 15,3. Det är samma sak som 15,3 dividerat med 10, därför det här är en tiondel. Så har vi till vänster 1,53. Eller, som jag brukar säga till mina elever, så multiplicerar jag den 153 gånger 1, den ju. Men jag måste ha en, två decimaler, så jag kan skriva decimaltecken där. D. Jag multiplicerar med 9. Det är samma där, 9 dividerat med 10 är lika med, därför den här är en tiondel, så är det 0,9. Eller, 1 gånger 9 är 9, men jag måste ha en decimal. Det är därför att jag måste ha kommatecken där. För att få en decimal. Eller decimaltecken där.